Jag behöver ett par kallingar som är stringförsedda, så här tajta liksom. Excuse me. I need underwear that is very in the ass. For my friend is a dancer. This shop. Really? Good. This shop. In here. I need night under calzones. Can you give me good sexy calzones for no sexy dance? Like this is okay. For sexy? No sexy. No, that's no. Something, you know, in the rumpa. Vänta, vänta Åke. Det är så här, jag håller på att fixa en all, lite så här schyssta prylar tills hans födelsedag. Han gillar ju att dansa. Och, ja, jag ska fixa ett par bra kallningar. Det är lika bra. Jag ska gå till skräddaren och slänga på lite Jens Simons nitar här framme så att det blir bra. Liksom. Rock'n'roll, han behöver rocka. Det blir bra på Nalle. Det blir skitbra. Alltså. Det här är ju stretchmaterial. Klart Nalle ska ha presenter. Vi tar ett par stora kartonger. Yes, black. Och red, yes, that's rock and roll. Forever friends. Och det har ju varit lite stormigt med mig eller sådär. Du vet ju så artistbranschen att ibland man hatar varandra, man älskar varandra, man gråter och det är så. Så att den här vi har gett till Nalle. Fuskurka skriver jag.